Okay. Courir. Så längs vägen där var det en hög såg ut där. Positionella vind tog han ut, men... Ja, rätt under oss var det en där, ja. Sätt på min och varför jag trycker på kuren. Tanks, rätt fram där. Ah, ja, no. Den du är för, jag tycker jag är ja, okej, okay, ja. Han är bara skadad, va? Ja. Helikopter där, så du vill bryna dig på det. Massa infanteri. Oh, tanks bangers, ja. Åh, då har den så uppe. Ja, det går, det går. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Där, ja. Vad är det den där nu? Ah, kom igen. Ja. Kommer ett helikopter då. Okej, okay, ja, jag har ingenting att ta det med så du får göra jobben du. Ja, detta höjer för så. Kolla i uppe på. Glimrande. Fick ni en par med en sun igen också där, men. Ja. Se om det kommer någon ifrån F'en mot den där. Ja, transporten ja. Jag vet inte, det är inte nog. Ja. Har du med ammo igen här som är... Ja, jag har 6 kulor. Ja. Jag har nog vänt lite igen. Ja, det är riktigt. Bara flax. Akkurat. Helikopter åt vänster. Ja. Man får höra mest tröjder. Det ser ju bland annat, jag tycker. Ja, kom igen. Kom igen. Balla. Jag tar chansen nu. Hallå. Ja, kan ni göra det. Oj, blir vi. Tar sig sällan på nära här. Det är fort väg. Ja, det har gått det. Oh, shit.
Eller vi, er fremme nå. Nei, søren. Ja. Fikk vi inn litt der. Det var jo bra rundt her. Ja.